Så, nu tror jag den funkar. Tjena, tjena. Henrik Stensson här, live från Florida, US of A. Jag har blivit en del onödiga julklappar under åren och jag är inte helt oskyldig heller. Jag satt på ett hotellrum i Kina, sömnlös, mitt i natten, jetlagged, började knappa på datorn och fick ett erbjudande om en fantastisk pryl. Den här. The perfect sit-up. Jag tänkte, jag kan inte leva utan den här. Jag måste ha den här i julklapp. Så jag tänkte göra en liten demonstration om hur den här oerhört fina mackapären funkar. Du ska knäppa där bak när man gör det. Det är folk betalar miljoner för grejer som inte är så här snygga. Har man hur mycket olika som helst man kan köra. Det är ju resistance level 1 står det här på, så att när du känner att du verkligen har häng på grejerna här, då kan du flytta upp till en level 2 kanske. Som du ser så klarar man sig inte utan en sån här. Skumplast, otroligt skönt. Så gå in och lägg ett bud på Stockholms stadsmotion, webbshoppen. Ja, konstverk. Sitt inte i Kina och köp massa skräp. Ta hand om den, jag har vårdat den ungt. Se till att du gör detsamma. Nej, ta den då. God jul.